Let's go to the new world. Damn. Hey. Båda på er och brygga.
Yeah.
Aynen. Sí.
Rostfritt tunna som har tipsvetsade fester i och grejer. Det är ett seriöst bygg. Thank you.
jag kan inte säga för. Båten med Sanna Häger. Ja, vad tror du om de här två spåren är då, Anders? Ja, men jag är som den svarta båten som har bra, mycket bättre flykt som den Julia Karlsson med besättning i den gröna båten. Då kommer vi från GKSS med hennes team Holm, Beata Törneman, Johanna Tyringer, Louise Lindqvist och Amanda Ferdinandsson. På en andra plats tar vi in svarta båten med team Sanna Mattsson. Trea där bakom kommer då gula båten med team Sanna Häger. Och sen bakom är en lucka ner, men det ser väl sen ut då som att vi får den orangea båten med Carina Göper på fjärde plats och på femte och sista plats Lena Krog Jensen. Anders, det är 13, hur skulle du sammanfatta det här? Ja, men det var otroligt viktig vinst här för Julia Karlsson som vi pratade om, så gör det ju att hon får en första plats. Gör att hon kommer att kunna hänga på ledaren Sandra Sandqvist just nu. Kan hon fortsätta detta så kommer det kanske till slutet bland den här fotningen. Ja, det blir en tuffare fortsättning med den här ledaren. Thank you.
Thank you.
Thank you.
kör ut. Thank you.
have non-veg food too, horse food, vegetarian food. Thank you.
Really?